Swedfunds uppdrag är att minska fattigdom genom hållbara investeringar och det har vi gjort i över 40 år. Året 2022, det präglades av parallella och sammanlänkande kriser som covid-19, Rysslands invasion av Ukraina och den snabbt accelererande klimatkrisen. Det här har lett till ökade risker och ökad osäkerhet i den globala ekonomin, vilket har resulterat i en hög inflation, stigande räntor och en lägre ekonomisk tillväxt. Det här slår hårt mot skuldtyngda utvecklingsländer som fortfarande återhämtar sig efter pandemin. Vi ser också ökade kontextuella risker, överträdelser av mänskliga rättigheter och en ökad matosäkerhet. Och utvecklingen, ja, den har i många fall stagnerat eller går bakåt med en ökning av antalet människor som lever i fattigdom. Och de här ökade risknivåerna, det påverkar också möjligheterna för fattiga länder att attrahera kapital och investeringar. Och klimatförändringarna, ja, de pågår med en oförminskad styrka och slår hårt mot många utvecklingsländer som också är de som är sämst rustade att hantera dem. Och det här gör att Swedfunds uppdrag, ja, det är viktigare och mer relevant än någonsin. Under 2022 har Swedfund avtalat om 15 nya investeringar till ett värde av 2,1 miljarder. De här investeringarna har skett i sektorerna energi och klimat, finansiell inkludering och hälsa. Och de har finansierats dels genom kapitaltillskott från biståndsbudgeten, men också genom återflöden från avslutade investeringar i vår portfölj. Ett exempel på en klimatinvestering är Climate Investor 2. Det är en fond som investerar i vatten, avfallshantering och havsrelaterade projekt. Inom finansiell inkludering har vi investerat i kreditfonder baserade i Afrika som Blue Peak och Vantage som arbetar för att öka tillgången till långsiktigt kapital för små och medelstora företag. Vi har också gjort tre investeringar med fokus på mer sårbara länder som Demokratiska republiken Kongo, Somalia, Uganda, Angola och Sydsudan för att skapa fler arbetstillfällen men också öka tillgången på varor och tjänster som till exempel medicin, elektricitet, mat och kommunikationstjänster. Vi har fina resultat i affärsmodellens tre fundament: samhällsutveckling, hållbarhet och finansiell bärkraft. Några exempel från vår portfölj. Den bidrar till 333 000 arbetstillfällen och över 1,5 miljoner indirekta jobb. Och 61% av våra portföljbolag har en positiv jobbtillväxt. Alla innehav i aktiv värdeskapande fas uppfyller ILOs kärnkonventioner. Mer än hälften av våra investeringar växer i lönsamma. Det här är viktigt för att de positiva effekterna ska bestå och för att de över tid ska kunna bidra till ännu mer positiva effekter. Vidare så uppfyller drygt hälften av bolagen i vår portfölj de så kallade 2X-challenge-kriterierna, vilket innebär att man investerar i kvinnliga entreprenörer, i företag som leds av kvinnor, med en stor andel kvinnliga anställda eller med produkter och tjänster som riktar sig till kvinnor. Värdet av Swedfunds kontrakterade portfölj har fortsatt att växa under året och uppgick till årsskiftet till drygt 8,4 miljarder kronor. Det här innebär att portföljvärdet ökade med nästan 2,6 miljarder under 2022. Och ökningen den beror på en hög volym av nya kontrakterade investeringar men också på positiva valutaeffekter och värdeförändringar i ett antal innehav. Resultatet för året det har påverkats av nedskrivningar tidigare under året, bland annat avseende våra investeringar i Ukraina. Men samtidigt visar portföljen i sin helhet en tillväxt i övervärlden. Och Swedfund når det ekonomiska målet om en positiv EBIT i snitt över 5 år. Och portföljens genomsnittliga årliga avkastning sedan 2013, uttryckt i IRR, uppgår till 5,1%. Swedfunds organisation har vuxit en hel del under året och vi står nu ännu bättre rustade för att möta behoven i de länder där vi investerar. Sedan reserestriktionerna efter pandemin har lyft så har vi kunnat genomföra många platsbesök hos våra portföljbolag och det är oerhört viktigt och värdefullt för oss att möta portföljbolag och partners på plats. Under året har vi beslutat att etablera sektorn hållbara tillväxtföretag där vi samlar våra fondinvesteringar men också tematiska investeringar inom hälsa och digitalisering. Vi har sett en ökad osäkerhet i livsmedelsförsörjningen och ökad svält som följd och därför har vi beslutat om att addera en ny sektor för att bidra till en effektivare livsmedelsförsörjning. Och i den här sektorn så kommer vi fokusera på investeringar inom produktion och förädling. Vi har också beslutat att etablera ett regionkontor i Abidjan i Elfenbenskusten för att utöka vår regionala närvaro.
Swedfunds projektaccelerator har fortsatt sitt viktiga arbete att bidra till att hållbara projekt i utvecklingsländer kan utvecklas, bli finansiellt gångbara och implementeras. Projektacceleratorn fungerar som en brygga mellan bistånd, handel och investeringar. Och när hållbarhetsaspekter och livscykelkostnader beaktas i upphandlingar så bidrar det till en positiv lokal utveckling, men också till affärsmöjligheter för svenska företag som erbjuder hållbara och långsiktiga lösningar. Projektacceleratorns verksamhet är också nära kopplad till Swedfunds investeringar, exempelvis genom förstudier som bidrar till att stärka länders elnät skapas förutsättningar för att förnybar energi kan omhändertas. Och vi ser också möjligheter att under året rikta fler insatser till Ukraina för att lägga grunden för investeringar i infrastruktur. Under 2023 ser jag fram emot att fortsätta utveckla verksamheten tillsammans med alla Swedfunds medarbetare. Ett kapitaltillskott om 1 miljard 460 miljoner kronor, där 460 miljoner öronmärks för klimatinvesteringar, ger oss goda möjligheter att fortsätta leverera på vårt uppdrag. Och tillsammans med andra utvecklingsfinansiärer kommer vi kunna öka investeringstakten för att ytterligare möta de enorma behov som finns idag och för att kunna accelerera utvecklingen mot Agenda 2030. Effekterna av våra investeringar, de skapar ringar på vattnet och bidrar till en hållbar och inkluderande ekonomisk utveckling.